Hej allihopa! Idag ska vi testa en ny nagelteknik, vilket är jätteroligt. Det var de här nagelgrejerna som jag väntade på väldigt länge på att få hem. Men nu är de här och jag har testat dem och jag ska visa det för er. Så den här tekniken såg jag på Instagram och det går ut på att man tar liksom speciella såna här mallar och så liksom gör man gelé inuti den och sen lägger man den på nageln. Och sen kan man då ta bort själva tippen och då är det en väldigt slät nagel. Alltså den är ju liksom perfekt liksom till ytan. Så man behöver knappt slipa den alls, det är liksom bara kanterna man ska slipa den liksom. Så den här tekniken gör det väldigt enkelt att göra bra gelénaglar. Ni ska få se vad jag tycker om den i själva videon. Jag beställde de här nagelprodukterna från sidan Borini, tror jag den heter. Jag länkar den i beskrivningen. Det här är ju då från USA och jag vet att så här, det kan vara farliga ämnen i och sådär, men jag ville verkligen bara testa den här tekniken. Jag tror inte jag kommer fortsätta använda den här tekniken. Ni får se varför i videon, men så att ni vet det, att liksom, det här är sån gelé som inte är safe, liksom. Det som jag brukar prata om, att man ska köpa från svenska sidor och sådär. Den här är inte 100% safe, men det är en väldigt intressant teknik och det är därför jag köpte det. Bara så att ni är medvetna om det om ni också vill testa det här. Så det jag börjar med är att som vanligt liksom preppa naglarna genom att putta ner nagelbanden, skrapa bort det överflödiga från nagelbanden och sen också buffra naglarna. Man får med i kittet och nu ska vi då välja rätt storlek för rätt nagel och som ni ser så är de är annorlunda än vanliga tippar, så man kan inte bara ta vanliga tippar och använda. Alltså de är typ så här mer curved än vanliga, så att det får plats med liksom gelé emellan. Jag vet inte riktigt, men ja, de är väldigt speciella och man kan inte använda några andra tippar för att göra det här. Och sen får man också med den här gelén, men det här är som en liksom blandning av gelé och akryl. Och hur det funkar är att så här, den här gelén är väldigt tjock, alltså den så här rör inte på sig alls typ. Om man lägger den på nageln så kommer den ligga kvar så där hur länge som helst. Men det är ändå liksom gelé, så att man måste ha en UV-lampa och härda dem i lampan. De kommer inte liksom härda sig av sig själva som akryl gör. Men det är liksom en ja, väldigt så här hård gelé kan man säga. Och sen så får man också med den här penselverktyget. På ena sidan är det en vanlig pensel och på andra sidan är det som en liksom skrapa eller vad man kan säga. Och till det här behöver man också aceton och jag använder en sån här ett litet glas för att ha det i. För här ska man nämligen doppa penseln i aceton, så man behöver liksom någonting att ha det i. Och jag börjar med att ta lite aceton på alla naglarna och nu ska vi börja använda gelén och ni ser här hur tjock den är. Man trycker ut den ur tuben och den liksom, den stannar liksom den formen den är tills man börjar jobba med den. Så det är ganska enkelt att jobba med den på det sättet. Och här ser ni hur man använder den här tekniken. Jag lägger gelén i tippen och sen tar jag aceton på penseln och liksom duttar ut det här så att det lägger sig jämnt över hela nageln. Och vad jag fick lära mig efter jag använde det här var att man måste göra ett ganska tjockt lager. Jag tänkte att det räckte med ett tunt, vilket ja, inte slutade så bra för mig. Men gör ett tjockt lager och gör dem så långa ni vill ha dem liksom. Längst ner mot nagelbandet så kan ni göra dem tunnare så att det liksom fejdas ut. Och sen lägger man dem helt enkelt bara på naglarna, trycker till lite och ser till att den ligger bra. Och på vissa naglar behövde jag till och med typ så här hålla på nageln när jag hade dem i lampan. För annars, alltså jag vet inte, vissa kanske var att jag liksom valde fel storlek eller någonting. Men det var liksom så här, när den var bra där, då blev den luftbubbla där uppe. Och när den var tvärtom så blev den luftbubbla där nere. Så jag ville liksom hålla den i mitten och bara liksom ha den i lampan ett litet tag så det härdas lite. Så att det stannar så där. Det var ganska svårt, men det var ju också första gången så... Det kanske blir bättre när man har liksom fått in tekniken och sådär.
Och så har jag den då i UV-lampan i, jag tror det var 2-3 minuter som vanligt. Och här ser ni då när jag ska ta bort själva tippen. Så då tar man helt enkelt bara tag i tippen och liksom så här flyttar den fram och tillbaka tills den liksom lossnar från nageln. Som ni ser så blir nageln väldigt jämn när man tar av tippen, vilket är det man vill. Sen så filar jag naglarna, så det är liksom mest bara att fila ovanpå och på sidorna så att de får en bra form. Och så gör jag då det här på resten av naglarna. På den här bilden kan jag verkligen se vart det blev luftbubblor. Och ja, som sagt, jag tror att det kommer bli bättre när man har gjort det här ett tag. Men det var det jag hade mest problem med i början. Och nu då själva naglarna klara och så här ser de ut. Efter det här så kan man välja om man vill ha så här geléfärg ovanpå. Jag valde bara vanligt nagellack. Så jag tog ett lager nagellack ovanpå. Dock så är det här tyvärr det sista ni kommer se av de här naglarna. För jag hade suttit med de här ganska länge. Och sen så skulle jag typ gå och äta eller någonting. Och så tänkte jag att jag filmar resultatet när jag har ätit och sådär. Men tydligen så hade jag gjort naglarna alldeles för tunna. För det var ganska många som liksom gick av medan jag bara typ förberedde maten. Och då kände jag helt ärligt att jag hade suttit så länge och kämpat med det där. Och att sätta sig igen och göra om ganska många naglar, det var jag bara inte peppad på alls. Så vad tycker jag om de här naglarna? Obviously så måste ni göra ett ganska tjockt lager, vilket jag tydligen inte gjorde. Så om ni ska göra det här, tänk på att göra ett tjockt lager. Om ni vill se mig testa det här igen och se om det blir bättre så kan jag göra det. Då får ni bara kommentera det i kommentarer. Men annars så var tekniken, alltså naglarna blir väldigt fina, men de får inte riktigt samma form, samma böj som vanliga naglar. De ser lite annorlunda ut. Liksom mina, de går ju liksom därifrån och så lite ner så. Men de naglarna som jag alldeles nyss gjorde, de blir liksom lite mer såhär sticker uppåt, vilket kan se lite konstigt ut, tycker jag i alla fall. De blir dock väldigt släta utan att man behöver fila jättemycket, för det är det jag tycker brukar ta mest tid, att så här lägga på allting, sen ska man fila så blir de tunnare och så här, ja. Så det är liksom en väldigt intressant teknik, men jag kunde inte riktigt master it första gången jag gjorde den. Sen så skulle jag inte rekommendera er att köpa från USA eller Kina eller sådär. Jag ville ju verkligen testa den här tekniken och det var därför jag köpte det här. Men ja, som sagt, resultatet var så där, det tog inte så mycket kortare tid än vad det brukar göra. Kanske för att jag är nybörjare på den här tekniken, men ja,
Så helt enkelt rekommenderar jag er att köpa den här och testa det hemma. Nja, om ni är som mig att ni verkligen tycker det verkar som en cool teknik, så absolut, gör det. Men om ni vill att det här ska vara er nya, ett nya sätt att göra naglar, så vet jag inte om det är så effektivt egentligen. Men ja, det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni gillade den, även fast det inte blev superbra resultat. Men det är ju liksom the honest truth. Om ni har några fler videoidéer till mig, så får ni jättegärna kommentera dem i kommentarsfältet. Så ses vi i nästa video. Bye bye!